Han kom med när jag var osynlig. Han var run. Precis, han var så glad över den och så bara... Nej. Du är borta ur topp 3. Åh nej. Nej! Nu är du topp 1 länge. Nej, what the fuck? Jag fick bättre tid än vad jag hade innan med 10 millisekunder. Oh, du fan, jag är min bästa nu. Var lite avslut. Nej, Crytek blir arg. Vad tror du anat? Nej, jag ska inte nämna, jag får inte något att spela. Alltså bästa sprayen i spelet. Du menar den du är värst på? Haha! Ha, ha. Den är fortfarande bättre än vad du är med din bästa. Haha! Haha! Käften! Den är så jävla sad, den där comebacken. Håll käft! Bra, kom igen, bra, kom igen. Ja. Jävla ändå, du var i frontline, va? Hallå? Jag dödade med Throndhog och Torbjörn. Is it hot in here or is it just me? Det bara är här du nu. Thank you. Du kan kräta mig. Antagligen. Ja. Du bara leechar på någon du. Men kolla, åh fan han bara haaa. Alltså Jesus, Jesus där du. Han bara haaa. Dab, dab. Åh nej. Det kan vara sista jag lovar. Jag vet inte, jag vet inte, jag vet inte. Kolla, jag flyger verkligen så flyr jag. Sen flyr och jävlar, så lämnar jag sticka. Kolla, jag flyger bara. Objective's mine.
Det är bra. Vadå rage? Vadå lämna? Alltså, Gnissören är ett fult namn på djur. Ja. Men tänk er lite katt som kommer. Men tänk er lite katt som kommer. Åh, lilla Sören. Nej. Vad tänker ni när ni hör Sören då? Gammal gubbe. 70 bast med... Oj. Vad hände här? Måste man ju sluta här för att reda. Ja, det är det. Fy fan vad jag jagade healen. Kolla när jag flyger in framför dig nu. Det var heal me! Ja, men jag fick ju ingen heal. Jag bara satt och skrek efter att jag flög in framför dig. Ja, och här kommer det väldigt likt då den fornnordiska, för han använder renkons då hår till att göra träd och skog och så vidare, och han... What? Oh, this you know. What the fuck? Holy shit, how do you mess that up? Oh my god. There's no one even near them. Should we not ta dem här eller? Ja. Reinhardt är ult by the way. Vad som är redan. Windstorm. Jag var väckt. Nej, det var jag. Jag väckte. Bakom oss. Maradon. Men vad fan är det? Seriöst?